förälskelse. Ja, det är en fantastisk upplevelse av rymd och ro och stillhet här. När Lars och Eva vid Reni Ledberget letade extrahus för att inhysa besökande barn och barnbarn hittade de i våras konstnären Gustav Arnes hus i Viken som varit till salu sedan han gick bort 2011. Ja, det var fantastiskt. Mycket rörigt, många tavlor. Det var tavlor på väggarna, det var tavlor på stafflierna och det var tavlor som... De fastnade genast för huset, som tidigare varit först missionshus och sedan biograf, innan Gustav Arne köpte det 1967. Makarna Virén skrev snabbt på köpekontraktet. Vi var nog ganska rörande överens om att bevara så mycket som möjligt för att behålla den här atmosfären som ateljé och kreativt hus. Och varför ville ni det? Gustav Arne hade skapat det på sitt sätt och vi ville ha kvar den känslan, och om man börjar röra så blir det lätt fel. Det är en helhet som man lätt förstör. Under sommaren har barnbarnen haft stor glädje av huset och dess kreativa miljö. Ja, det var när det var så där väldigt varmt ute. Så tittar man in här så var här ju lite svalare. Då står de minsta barnen nakna och målar helt uppe i med vattenfärg och kladdar och målar. Och, vid bordet sitter de större barnen och tecknar och ritar och målar med vattenfärg och tuffpennor och helt upptagna.